Och vi ser på sjöborden här bakom vilket fantastiskt fint ljus det blir, så jag måste ta några bilder här nu. Det är mulet väder idag. Det har börjat att regna. Och det gör ju det att det blir mjukare ljus helt enkelt. Vi får se vad det ger för någonting. Jag har kommit upp till en av de högsta punkterna här uppe på Gullholmsön. Och jag är så fascinerad över de här jättefina husen. De ligger så tätt. Och man ser taken här, man ser havet, man ser klipporna och kusten. Jag verkligen älskar att stå här och titta över de här taken på sjöbordarna. Försöker komponera ihop vinklar och linjer som gör att ögat kan följa någon form av linje framåt. Det finns så mycket mönster här som man måste bara försöka fånga här. Sånt här skurväder. Just nu har det spruckit upp och vi får liksom sånt här jättefint mjukt ljus där solen går igenom molnen. Och vi ser på sjöborden här bakom vilket fantastiskt fint ljus det blir, så jag måste ta några bilder här nu. Jag har nu flyttat mig lite på ön här och gått ut på Långbryggan som heter. Så jag kommer söder om Gullholmsön. Så vi ser här den södra delen av Gullholmen och den yttersta delen här kallas för Lillgullholm. Det är ju väldigt unikt när man får det här ljuset som går mellan två molnsprickor här så att säga. Så att man får det här extremt fina, mjuka, skarpa ljuset och den mörka bakgrunden där himlen är blå. Det är säkert regn där bakom ön. Så då får man passa på och plåta rätt mycket. Så jag fortsätter att fotografera och så i slutet av filmen här så lägger jag stillbilderna på det som jag tycker blir bra. En kvart 20 minuter sen det här fina ljuset var. Det växlar ju fort när det är den här typen av väderlek. Så jag går tillbaka till Gullholmsön och fortsätter att se vad jag kan hitta för motiv där. Nu har regnet kommit tillbaka också. Vi får se hur länge det håller i sig. Thank you.
lite vidare på ön är nere här på östra sidan där det finns några fina fiskebodar. Det regnar inte så mycket som tur är och det gör att det underlättar lite grann när det gäller fotograferingen.